Jag är alldeles nybliven Instastory här ska jag ligga och sova. Användare eller vad det heter. Hallå där. Vad gör ni tjejer? Va? Vi rensar. Ni rensar i röran. Vad rolig den blev, man. Vilken rolig Instastory. Ja, vilken rolig Instastory. Den är så tokig. Ja, men jag tycker att det är jobbigt med den här rensningen. Och när mamma kommer mitt i allt och ska filma till sin Instastory. Det är ju inte direkt kanske vad jag vill. Tycker du att det går ganska bra? Jag tycker inte det är jättekul att visa hur rörigt jag har det. Kom inte och dissa oss här nu när vi... Nej, jag tycker ni är hur duktiga som helst. Mm. Rensa på ni bara. Nej, jag kom väl i fel läge kanske. Titta. Min mamma är ju liksom jag gånger 100. Hon kan inte slänga någonting. Du tar upp allting som jag stoppat ner. Nej. Och hon samlar ju på tomma kartonger. Hon samlar på presentpapper. Säg hej till min lilla låda. Hon spar på snörerna. Det kanske jag också. Och ha saker i låda. Det är bra. Nej men Pernilla, hallå. Det, bara. Okej, ja. Det kan du ju inte slänga. Ja, men den var ju tom. Nej men... Alltså ni är lite likadana sådär känner jag. Plockar och viker och tar tillbaka. Och det här kanske jag kan ha. Ja, jag kan ha en burk med gamla snör. Men vad har jag? Alltså det är mycket konstiga grejer där. Jag tycker att hon borde ha stora skåp. Är det här någonting du inte ska ha? Tänker du på dig eller? Mm. Jag provar det. Jag älskar ju hennes kläder. Det här är ju... Det är ju en Pernilla. Det var ju jättesöt Pernilla. Den här var också va? Det här var säkert. Perfekt. Istället för att slänga. Mm. Här är ett väldigt fint halsband som jag skulle kunna tänka mig att överta. Sälj. Sälj. Toppen. Jättefin. Titta. Oh, varför kom du upp hit? Jobbiga det här när du kom. Ja, vad ska du gå nu? Gör du upp nu? Nej, jag ska gå och dricka vatten. Det blev inte 10 säckar, det blev 2 halvfulla och det var väl inte så bra. Alltså hon kommer aldrig komma tillbaka.